Nu fick vi en välförtjänt värmebölja här i augusti efter en förhållandevis sval sommar. Och jag har varit lite nervös och orolig för mina värmeälskande små grönsaksbebisar. Och det är så stor glädje att se att till exempel auberginplantorna faktiskt har små fruktämnen på gång här. Det här är den allra tidigaste sådden av aubergine som jag gjorde i vintras. Men hur har det då gått med den senare sådden som vi följer i den här serien? Det ska vi titta på nu. Det som kan vara klurigt om det är kallt på sommaren och man odlar de här sakerna som gillar värme, det är till exempel att det är svårt med pollineringen. Så förutom att växten är lite trögstartad och bladverken fortsatt kan se lite pissiga ut och sådär, så kan växten producera massa blommor, men det händer liksom ingenting riktigt. Blommorna trillar av och de små fruktämnena trillar av och sådär. Pollineringen sköts helt enkelt inte ordentligt, och det kan till exempel ha att göra med kylan och att pollinatörerna som behövs just för den specifika växten inte är så aktiva. Och det kan man lösa till exempel genom att hjälpa blomman eller blommorna att pollinera. Att man tar en liten pensel och duttar mellan blommorna eller lilla fingerspetstoppen liksom, och duttar mellan blommorna. Nu har ju jag två bikupor, så jag har inte gjort detta med liksom att hjälpa växten att pollineras, utan tänkt att jag måste lita på att bina hjälper mig med detta. Och det har de lyckligtvis gjort. Men jag får många frågor om just blommor som trillar av, så jag ville särskilt betona detta. Plantorna som vi följer i den här serien, de står nu på en lagom skyddad plats här nedanför berget. Fyra krukor och några kompisar från tidigare sådder. Och titta här nu, det är små fruktämnen också på detta. Jag vågade nästan inte hoppas, men det har blommat friskt och bladverken ser hyggligt okej ut med tanke på vad plantorna har varit med om. Och viktigast av allt, det finns frukt. Nu ska vi ta med oss en av de mindre plantorna till en lite mer skuggig plats. Och så ska jag visa lite grann hur jag behandlar dem och pysslar med dem nu på sommaren för att försöka hjälpa plantan att producera så bra det går. Medan de stora plantorna som vi kikade på där borta är frodigare, grönare, har fler blommor och fler fruktämnen, så är alla plantorna som är satta i de här mindre krukorna betydligt klenare. De har inte heller fått riktigt den här liksom superfina färgen i bladverket. Och det är väl helt enkelt för att krukan är för liten. Det här är ju stora, ganska maffiga plantor som ska växa under en lång säsong i odlingen och behöver yta. Och om man inte har tillräckligt mycket yta så måste man vara noga med att sköta plantorna, vattna ordentligt och gödsla ordentligt. Och jag har verkligen gjort mitt bästa, men det är också första gången som jag odlar aubergine ju utomhus i krukor. Annars odlar jag ju hemma i tunnelväxthusen. Så det är lite skillnad. Man brukar kunna kika lite grann om det tittar ut rötter här i botten. Men där har jag lagt grus så noga så det ser jag ingenting alls. Men om jag tittar lite grann här i krukan så, och känner efter, så är ju jorden oerhört kompakt. Så jag gissar att det är fullt med rötter här. Det som har hänt sen senast, det är ju att jag har lagt på gräsklipp. Det berättade jag att jag skulle göra. Så jag har ett lager med gräsklipp som kanske från början var 5 cm eller så, men som sen har packats ihop lite grann. Och det här har hjälpt till att hålla fukten i jorden när det har varit varmt och ger också lite extra näring. Men nu har man ju varit bortrest några dagar och vattningen har varit lite si och så. Så jag vet att plantan emellanåt har varit lite hängig. Men trots detta så ser du ju här att det finns en liten frukt på gång. Jättefin är den. Och sen såg jag här emellan också att det fanns några fler fruktämnen på G. Ja, det var ju alldeles ovanför här är det en liten. Och när man känner på den knoppen där så känner man att den är lite hård upp till. Och det indikerar att det är en liten frukt på gång. Och jag ser också här att det är några mindre knoppar på gång också. Nu var jag ju lite noga med att spara sort
lappen. Var det inte så? Den kan ju också ha försvunnit under sommaren. Men nej, titta. Nu ska vi se vad det är jag odlar här. Och det är diamond. Det var kanske den enda sorten som blev. Jag har redan glömt bort. Men diamond. Vad tänker jag nu då att den här växten behöver för att ta sig vidare? Mer vatten, mer näring. Egentligen skulle jag behöva plantera om den. Men jag har fortfarande inte några stora krukor. Så det får jag helt enkelt prioritera bort. Däremot så tänker jag ju att jag kan göra vissa saker som till exempel underlättar för frukten att mogna. Vi har ju en väldigt kort säsong här i Sverige och det ska vi vara medvetna om. Redan om några veckor kan första nattfrosten komma och då är en sån här växt körd. Så att om jag bara kan få fram en frukt från varje planta så är ju det faktiskt en vinst. Auberginer behöver sol för att mogna. De behöver värme. Men om man har en planta som är stor och ganska yvig eller har blad som täcker just precis där frukterna sitter så kommer inte solen åt auberginefrukterna. Och därför brukar jag beskära mina plantor ganska ordentligt. Och det gör jag när de växer i tunnelväxthuset också, även om jag har bättre förutsättningar där. Och min första uppgift med en vanlig sax eller sekatör är att klippa bort de här små grenarna som skjuter ut så att säga från huvudstammen och som jag bedömer är för små för att hinna växa till sig och också producera blommor senare. Frukter kommer inte hinna utvecklas någonting från den där lilla. Så den tar jag bort. Här har jag en större gren som vuxit ut ganska långt ner från plantan. Den har redan blomknoppar så den får lov att vara kvar. Vill man ju inte missa dem. Däremot kommer jag ta bort alla de stora bladen som liksom hänger framför blomknoppar och också frukter. Så att jag liksom trimmar hela plantan och tar bort det som är för yvigt. Det ska jag också nämna naturligtvis. För de undrar nu vad det är för något som har hänt med de här bladen som är alldeles perforerade. Det här är inte skador från sniglar. Det här är skador från tvestjärtar. Det ser ut så. Och de frodas i min odling här på berget. Inte alls lika mycket tvestjärtar hemma, men här är det bara helt makalöst mycket. Jag gör ingenting för att bekämpa dem i nuläget, utan lägger tid på att odla plantorna så bra jag kan på annat sätt. Men då är det dags att trimma till den här lilla plantan, ska vi se var vi landar. Blev den här lilla stackaren ganska hårt tuktad, men nu är ju liksom inte mitt mål att jag ska ha de mest frodiga plantorna liksom långt in på säsongen. Jag vill ju ha skörd, det är mitt mål. Och om jag nu har, jag tror att jag har totalt 10 plantor i kruka här på berget. Och om jag tänker att varje planta i bästa möjliga fall ger 2 rejäla frukter med aubergine så är jag jättenöjd. Så jag har hellre plantor som ser lite sämre ut men som levererar än att ha de frodigaste plantorna som inte hinner mogna färdigt sina frukter. Jag odlar i zon 3 i Småland och vi har lett vår första nattfrost i början av september. Så det vill till sig nu att de utvecklas ordentligt under de få veckor som vi har kvar. Nu ser jag här på de här bladen som har lite skruttig färg att det kryper omkring pyttesmå liksom kvalster och skit på dem. Så någon form av ohyra finns fortfarande kvar. Jag gör ingenting åt att bekämpa det. Jag tycker det känns onödigt att lägga pengar på olika nyttodjur och så på de här plantorna. Särskilt som det ändå utvecklas frukt. Men däremot så har jag ett steg kvar som jag tänkte visa er. Och det handlar om att ge plantorna näring. Och även om den här planteringsjorden är en jord som är anpassad för att odla just i kruka, ätbart till exempel, och är preppad med mycket näring så behöver jag tillföra extra under sommaren. Det är väldigt, väldigt enkelt att göra ett eget gödselvatten. Till exempel genom att använda utspädd kiss eller nässlor, ogräs och vallört som till exempel får dra i vatten och blir då ett väldigt näringsrikt och användbart gödselvatten.
I den här hinken så har jag ett rejält stinkvatten som består av vallört. Och någon gång per vecka, jag har slarvat lite under sommaren, men så försöker jag att spä ut mitt vanliga vattningsvatten och peta i en liten dos med vallörtsvatten så att växten ska få lite energi. Det här kan man göra om man har en svag ros i princip varje vattning om man vill. Men jag har slarvat lite grann. Jag ska försöka bättra mig nu här på sluttampen. Så vattna ordentligt och gödselvattna lite också så att växten håller sig frisk och fin. Och sen är det bara att vänta ytterligare en liten tid. Och så får vi se nästa gång vi ses om vi inte kan få skörda några auberginer från de här härliga grönsaksväxterna. Vi ses snart igen. Thank you.